Och så hade jag en felaktig uppgift till när jag sa att Elin Östlund hade bättre än Östlund på pappret än Jämngren. Ja, om vi ska gå efter pappret så är det 12-12 matten här, så att det blir rätt. Men Elin Östlund sprang jättebra igår. Och det är en jättesvinnare.